Europas huvudstäder. Albanien. Tirana. Andorra. Andorra la Vella. Österrike. Wien. Belarus. Minsk. Belgien. Bryssel Bosnien och Herzegovina. Sarajevo Bulgarien Sofia Kroatien Zagreb Cypern Nikosia Tjeckien Prag Danmark Köpenhamn. Estland. Tallinn. Finland. Helsingfors. Frankrike. Paris. Tyskland. Berlin. Grekland. Aten. Ungern. Budapest. Island. Reykjavik. Irland. Dublin. Italien. Rom. Lettland. Riga. Liechtenstein. Vadus. Litauen. Vilnius Luxemburg Luxemburg Malta Valletta Moldava Chisinau Montenegro Podgorica Nederländerna Amsterdam Norra Makedonien Skopje Norge Oslo Polen Warszawa Portugal Lissabon Rumänien Bukarest Ryssland Moskva Serbien Belgrad. Slovakien. Bratislava. Slovenien. Ljubljana. Spanien. Madrid. Sverige. Stockholm. Schweiz. Bern. Turkiet. Ankara Ukraina Kiev Storbritannien London Förenade Kungariket Storbritannien och Nordirland är ett land i Europa utanför den nordvästra kusten av det kontinentala fastlandet. Det omfattar England, Skottland, Wales och Nordirland. Skottland, Wales och Nordirland har sina egna delegerade regeringar, var och en med olika befogenheter, med sina egna nationella flaggor och huvudstäder. England London Nordirland Belfast Skottland Edinburgh Wales Cardiff detta land förklarade sig självständigt från Serbien 2008. Men landets självständighet är fortfarande något omtvistad. Till exempel är landet inte medlem i FN. Kosovo. Pristina. Det finns fyra mikroländer. Dessa är praktiskt taget stadsstater med en liten befolkning och ett mycket litet landområde. Gibraltar. Monaco San Marino Vatikanstaden Europa och Asien tillhör samma superkontinent, Eurasien. Eftersom det inte finns någon naturlig gräns mellan kontinenterna kommer dessa tre länder mellan Svarta havet och Kaspiska havet ofta att betraktas som både europeiska och asiatiska. Armenien Jerevan Azerbajdzjan Baku Georgien Tbilisi Dessa två ösamhällen har en viss grad av självstyre och har även sina egna huvudstäder, men de tillhör formellt Finland respektive Danmark. Åland Mariehamn Färöarna jag hoppas att du vet mer om europeiska huvudstäder och att du gillade videon. Du är välkommen att prenumerera på kanalen eller gilla och dela vårt innehåll. På så sätt kan vi se att det vi producerar är något som kommer att vara användbart och att du vill att vi ska skapa mer innehåll i framtiden. Ha en fortsatt fin dag!